båt. Så ska vi åka några öar. Ja då! Och det är lite varmt. Vädret är på vår sida. Ja. Blå himmel. Vi har vaknat upp och fått oss lite frukost. Så nu dricker vi kaffe och så ska vi sätta oss och äta frulle med den här utsikten. Så mysigt. Idag är Whitehaven på agendan. Och så sen så ska vi snorkla på några ställen också. Så nu kör vi igång. Skål! Nej, du har den. Nej. Nu är vi på Whitehaven Beach. Promenerar. Nice. Jag har precis spottat en haj som är där. Vi är redo att hoppa i bada! Vi är så redo! Disbelief and make me forget my memory. Rent a car you can't afford, put us on the beach. Vad är det för näsan?
Keep on driving and driving along the road tonight. As my head don't feel my spark between the chores and bottle jar. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving. Ni var snorklingen. Bra. Alltså så jävla fint vatten här.